Kan du komma lite närmare här? För jag tänker så här, nu har Dunder Dogs kommit in i kyrkan. Där blir också namn på bandet. Och när vi kommer här i kyrkan så känner jag att det behövs en liten varudeklaration så att inte folk blir så här besvikna eller bestörta. Dunder Dogs är ett boogie-kollektiv från Sörmland. Som gillar att dansa och le och så här och kramas mycket så att det kommer till rätt ställe. Och vi gillar inte hockey, vi är från Sörmland, vi gillar bandy. Mycket nöje! Yeah.
så här, jag vet att vi är i kyrkan, men kan ni vara lite mer högljudda? Kan ni låta liksom så här? Halleluja, en gång till, kom igen nu. Stefan Björk är här. En stort halleluja på Stefan Björk. Vi har gjort en ny platta, i alla fall nästan nyss, som också har lite religiös anknytning, som handlar om att gå på berget och skriva de här jävla reglerna och det här och det. Abdrock heter plattan! Och den här låten heter You Got Nothing on Me! What you see through your eyes. Oh yeah.
Jag tänkte så här, Simon har blivit så här sen så ni kanske är sugna på att dansa. Kan det vara så? Du är jättesugen på att dansa. Precis. Nah, inte riktigt. Men det här är för dig. Det här är lite så här ondskinsblus som vi kan kalla det för. Du får ge och dansa, klappa händerna och bara se så här lyckliga utsmakna jag vill säga. Staffkristet lyckligt. Det går så här! Thank you.
Oh, I just can't wait.
Slovenien. Ja, schysst att du lånar ut dem här. Du är bäst! Men nu är det så här, nu är det lite så här, alltså nu får vi koncentrera oss. Ska vi skrika eller ska vi bara stå liksom? Kom igen nu! Det var kort, men det var vänligt. Här kommer en platta från en nya platta. Så det är After Rocks, men jag har sagt. Vi måste pränta in det här i varsågod. Den här... Jag vet att du har den. Den här låter lite Down in the Alley Again! Smolt i Växjö. För att du inte kan säga vad det är.
Härligt. Nej, så är det. Vi är... Come on!
Yeah.
Och sen tänker jag dricka lite vatten nu. Yeah.
tillsammans. Ni tjejer där uppe, kan ni komma ner här så ni bättre? Jag skojar med er för att du ska vakta min sjal. Jag tror inte någon snor den. Ja, du får gärna komma ner så det kan slå upp till vakta sjalen. Nu kommer vi där ihop! Tack för ikväll! Där med oss heter vi, Nekko heter ni. Ha det bra, nu åker vi till Gary Schnappstar. We'll be right back.
post och så. Så tänkte jag göra på någonting lite extra. Jag saknar bara en gitarrist, hoppas att alla kan ha av. Men om ni kommer riktigt gärna nära här så låtsas vi att vi är typ 3000 pers i den här stora katedralen. Ska vi försöka skapa något magiskt? Jag har någon ljustekniker här. Är det samma kille? Kan man inte fimpa ljuset lite? Men kommer göra något jävligt känsligt här nu. Okej. Sådär, titta, kolla! Oj, oj, oj. Nu är det såhär, nu tänkte vi sjunga om monster, nästan, väldigt nära. Vi tänkte sjunga om Gud i Guds hus. Och det är den första låt som jag skrev som handlar om mig själv. Det är skämt alltså, det är i Småland, jag har ju Sörmlands blick, men det kan ju missuppfattas. Den här låten heter Somebody Else's Lord. Ni som kan texten. En liten dricka vatten innan först bara. Jag dricker. Det är bättre att du tar den här, det verkar inte ge dig. Cause the wind blows so cold when demons roar.
sång till. Vi är sångdansmän trots allt. Vi kör en låt som är från den här plattan som heter Too Much Is Always Better Than Not Enough. Och jag tror det är låt som heter Jag är ledsen. Jag är ledsen att säga att jag är ledsen. We'll be right back.
sången. Om man ska drömma en sån drömma, det kommer du att göra sig igen. Det är en gång. Drömmer du inte någonting? Nej. Thank you.
presentera en chaufför.